Och enligt säkerhetspolisen Säpo kan uppemot 80 personer ha kommit tillbaka till Sverige efter att ha stridit i Syrien och Irak för IS. Och igår så berättade ju Aftonbladet flera historier om svenska ungdomar som åkt ner för att ansluta sig. Ja, vår inrikesminister Anders Ygeman gästar oss nu. Välkommen. Tack. Vi har också Rashid Musa som är ordförande för Sveriges unga muslimer. Välkommen du också. Tack. Rashid, om vi börjar med dig. Vem tycker du bär ansvaret för att övertyga unga muslimer att stanna här och inte åka? Innan man svarar på den frågan så tror jag först man måste veta vad grundorsaken till varför många människor väljer att ansluta sig till konflikter utomlands. Och den är? Det har med, främst med politiska orsaker att göra. Alltså om vi kollar för 13 år sedan, 2001, efter terrorattacken i World Trade Center och Pentagon, så förklarade man ett krig mot terrorn för att göra världen mycket säkrare. 13 år senare så har vi mer konflikter, mer krig och fler människor som väljer att ansluta sig till konfliktområden. Mm. Någonstans där tror jag vi måste backa bandet och se vad är det vi gjort för fel. Men vilken är din erfarenhet av varför unga människor väljer att ta det här steget då, att ansluta sig? Det är ju inget litet beslut. Nej, det kan ju bero på vem det är egentligen. Men om man kollar en gemensam nämnare så har kriget i Syrien varit den främsta orsaken till varför människor väljer att ansluta sig till Irak eller Syrien. Det kan vara alltifrån bilder som man ser där människor dör, man ser barn gasas. Du har en regim som har mördat 250 000 människor och har skapat den värsta humanitära katastrofen sedan andra världskriget. Och det är en gemensam nämnare till varför många människor väljer att åka ner. Nu kommer ungdomar tillbaka hit också. Mm. I Örebro så erbjuds till exempel psykologhjälp och praktikplatser. Och det här fick bland annat folkpartiledaren Jan Björklund att reagera starkt och tycka att det är en oacceptabel flathet. Vad säger du om det? Jag förstår inte varför det skulle vara en flathet. Det är en modell som har prövats i andra ställen i Europa. Bland annat Århusmodellen i Danmark. Och där har ju uppenbarligen funkat bra med rehabilitering snarare än kriminalisering. Och jag förstår inte varför det inte skulle funka här i Sverige. Vad säger du, Anders Ygeman? Jag tror vi måste göra både och. Jag tycker att det ska vara olagligt att resa och delta i terrorkrigshandlingar. Men jag tycker också att vi ska ha bra förebyggande arbete innan för att hindra att folk åker iväg. Och vi måste ha, efter man har avtjänat sitt straff, att ha återrehabiliterande åtgärder. Mm. Mm. Hur ser du på den religiösa dimensionen? Jag tror inte det finns en religiös dimension om du pratar terrorhandlingar. Det är ett så fåtal individer som gör det här av mestadels andra motiv. Det är inte religiösa motiv som gör att vi har 30 svenskar som strider med högerextrema i Ukraina heller. Tror du inte det? Men de använder religiösa argument. Ja, absolut, och det finns en religiös dräkt. Mm. Det är inget tuttal om det. Men det är inte i huvudsak en religiös fråga. Det är inte liksom muslimer, det är terrorister i huvudsak. Så man kan inte med religiösa argument övertyga dem att de har fel? Du kan säkert hindra en del från att rekryteras med religiösa argument. Det tror jag säkert. Vad tror du? Alltså om grundproblematiken kvarstår så spelar ingen roll vad du säger till dem. Om man läser Säkerhetspolisens hemsida så står det, vad är den främsta orsaken till varför människor radikaliseras eller blir extrema? Det är ju de upplevda orättvisor som finns i samhället och i världen. Mm. Och så länge de finns så spelar ingen roll vad jag eller någon annan företrädare för en muslimsk organisation säger. Men finns det någonting man kan göra? Flera imamer bland annat i Stockholm och Göteborg slår ju larm och säger att de vill ha hjälp och stöd från samhället just för att kunna hitta argument att övertyga de här unga människorna. Vad säger det finns absolut saker att göra. En förra regeringen tillsatte Mona Sahlin som regeringens samordnare mot våldsbejakande extremism. Vi har skola och kommuner och socialtjänst som kan göra mycket. Och jag delar ju inte delarna så länge vi har en taskig värld kan vi inte göra någonting för att folk reser. Jag tror vi kan göra väldigt mycket. Men vad kan man göra rent konkret? Man kan prata med människor. Idag är det så att Säkerhetspolisen håller samtal med alla som man menar har en risk att resa. Vi samtalar med alla som kommer tillbaka efteråt. Mm. Mycket görs ju redan också från civilsamhället. Det måste man också komma ihåg. Det är mycket som görs ett arbete ibland det muslimska civilsamhället som sällan uppmärksammas. Så kan jag bara tala för vår organisation. Vi har funnits i 20 år för att stärka unga människors ställningstagande i svenska samhället. Ge dem de rätta verktygen för att kunna engagera sig och kanalisera sin energi på rätt sätt. Men det hjälper inte oss så länge det finns ett fruktansvärt krig i Syrien. Och vi måste ta den politiska situationen i världen på allvar. För att de senaste 13 åren mot kriget i terrorn så har det bara skapat fler konflikter. Och det är lätt att fler människor har vänt sig att ansluta sig till
kriget i Syrien. Och det finns en parallell, om man lyssnade på Konflikt som sändes i lördags till exempel, så finns det en parallell mellan terrorn och kriget i Syrien. Och om man inte bekämpar kriget i Syrien eller får ett stopp på det, så tror jag inte att man kommer helt och hållet bekämpa en anslutning. Men om det är det långsiktiga målet, vad tycker du är då det man kan göra här och nu som du skulle efterlysa från en sån som Anders Ygeman? Alltså, vad jag tror att det är, som jag nämnde tidigare, att vi måste backa bandet och se vad det är vi gör för fel. Och det är inte bara Sverige, utan det här är en global fråga. Man kan inte isolera en sån här händelse och lägga axlarna på den svenska regeringen, utan det måste ske även på EU-nivå. Ja, vad pratas det om egentligen? Det är klart att vi måste göra saker på EU-nivå. Vi träffas ju, de inrikesministrarna i EU-regelbundet, vi träffades direkt efter Paris, i Paris. Vi träffas på torsdag nästa vecka i Riga. Vad pratade ni om? Vad var det viktigaste som kom fram? Saker för att hindra radikalisering naturligtvis, men också utbyte av information mellan säkerhetstjänster och mellan länder. Det funkar inte riktigt så bra som det ska vara. Möjligheten att hålla koll på de som reser genom det vi kallar för biljettinformation, för att kunna både förhindra att folk reser och när de kommer tillbaka kunna lagföra dem. Återigen, Jan Björklund var ute igår och krävde långa fängelsestraff och utvisning för att avskräcka svenskar att åka på de här terrorresorna, som han uttryckte det. Ja, god morgon, säger jag. 8 år i regeringen, inte en enda åtgärd för att kriminalisera det. Sen efter någon månad i opposition så kräver han det. Vi har ju redan tillsatt en snabbutredning för att kriminalisera deltagandet i träning, organisering, finansiering av terrorkrigsresor. Och det är ju självklart att det då leder till fängelsestraff. Mm. Är det rimligt? Alltså om man kollar på den terrorlagstiftning som vi har idag, så har den varit väldigt ineffektiv och kritiserad av många advokater och bland annat advokatsamfundet. Och om vi kollar andra länder, till exempel Storbritannien, Danmark, som har hårdare än terrorlagstiftning. Det är inte varit så att det är färre som åkt därifrån. Så jag tror inte att liksom hårdare lagar kommer... Ser du några risker med en snabbutredning? Det finns en massa risker, men vi ska komma ihåg att det är en FN-resolution som förbinder oss att göra det här. Så vi kan faktiskt inte välja om vi vill kriminalisera eller inte. Det är en bindande FN-resolution som vi har att genomföra. Sen stämmer det nog också, som Rashid säger, att man kan inte göra vilka lagar som helst. För vi har ju lagarna för att skydda det demokratiska öppna samhället. Mm. Då får vi inte vidta någon åtgärd som faktiskt motverkar det samhället vi vill skapa. Vad ser du framför dig då? Jag ser framför mig en lagstiftning som kriminaliserar deltagande i utländskt stridande och som kriminaliserar finansiering, organisering, rekrytering av den verksamheten. Utvisning, som Jan Björklund talar om. Nej, men det här handlar ju om svenska medborgare som strider i andra länder. Det är det som är termen utländska stridande. Det finns ingenstans du kan utvisa dem. Hur stort är problemet, tycker du? Det är ett stort problem, och just nu utgör de som kommer hem från de här krigshärdarna i Ukraina, Irak, Afghanistan, de utgör det största hotet just nu. Mm. Ser du det också på det sättet? Alltså jag ser att uppenbarligen så finns det ett problem, och det måste man bejaka. Men vi måste också vara försiktiga med att vurma för hårdare lagar och militära interventioner ständigt. För att vad det gör är att det stigmatiserar den övriga gruppen svenska muslimer, vilket har sett med den tidigare lagstiftning. Alltså vi har en man i Nordstan i Göteborg som säger att han har sprängande huvudvärk i telefon. 4 på morgonen så får han besök av insatsstyrkan. Det är inte den typen av utveckling vi vill ha i Sverige, som vi har sett i Frankrike, England och andra ställen i Europa. Mm. Är du orolig för det? Jag är orolig kanske för att man direkt när det har varit ett terrorattentat debatterar jättemycket om vad man ska göra, och kanske inte lika mycket debatterar i mellantiden. Vi kommer att vara tvungna att vidta ett antal åtgärder, men det ska inte vara den typen som Rashid pratar om.